Ja, men hejsan. Dags för dagens veda. Idag har jag varit iväg till Hofors som vända och handlat. Och ja, jag filmade faktiskt på vägen till Hofors och jag var där, men det hände någonting med inspelningen så den blev inte kvar. Nu sitter jag i den där husvagnen i Lämstanäs på flygfältet. Det är bilbingo ikväll. Jag ska börja ropa om en 20 minuter ungefär. Ska vi dra igång här. Massa folk utanför som står och väntar på att de ska få börja spela. Och som jag sagt tidigare så kör jag det här lite grann som ett test. Den här vloggmånaden med Veda. Vlog everyday in August. Och idag, genom att det blev något tok med inspelningen från tidigare idag så tänkte jag testa väl någonting annat då. Så nu filmar jag med en kamera och spelar in ljudet med telefonen. Tänkte kolla hur 17 det blir. Jag tror faktiskt att det blir bra. Jag har provat det här en gång tidigare. Men då spelade jag in ljudet rakt in i datorn. Som jag har sagt så jag håller på att testa inför en kommande resa till Thailand i november. Hoppas jag att det blir. Jag har inte så mycket mer att säga idag. Så tack för mig. Det här blev en kort veda. Då tror jag att vi kan köra igång och vi kör igång det första bladet i blocket med 63, 6, 3. 35, 3, 5. 8, en enkel 8. 48. 4, 8. 62, 6, 2.